God morgon. Ja, då var det en ny dag. Nya aktiviteter. Idag tänkte jag sticka ut och springa lite grann. Jag ska bara se. Jag tyckte jag såg en ekorre här. Vart tog jag vägen? Det var inte en ekorre, det var en fågel. Ja, men idag blir det förhoppningsvis lite mer vanlig block. Så jag ska iväg och besikta bilen lite snabbt bara. Jag har bilbesiktningen typ 500 meter från jobbet, så att det borde inte ta så lång tid. Be om ursäkt att det blev lite ljust där när jag gick ut ifrån jobbet. Jag kom på det sen. Nu måste vi vänta på att få komma in. Galet bra service. Kan man rekommendera det här stället. Opus bilprovning är bra. Ja, det snöar lite just nu som ni såg. Men jag tänkte sticka ut och springa en sväng. Så jag känner att jag kommer få klä på mig en hel del, för att annars kommer jag frysa häcken av mig. Sådär, jag känner mig ganska redo, men jag behöver en sak till. För jag vill kunna se något där ute också. Så. Men. Jag vet inte riktigt om jag gillar det här. Och jag fattar inte riktigt hur de har tänkt när de inte har gjort så att man kan dra den så här. Den sitter fast där. Den kommer bara tippa fram. Så det ska jag fixa först. Den plus en sån. Ja, jag har 3 GoPros och jag hade slut på batteri i alla. Här är min lösning i alla fall för att jag ska kunna springa. Okej, summering av dubbturen. Jag måste sätta mig mitt knä, känns inte så bra. Roligt att springa. Det var typ ungefär en decimeter puder ovanpå alls. Så man bara flöt igenom, vilket var nice. Sen var det kul att springa. Jag sprang ut i en skog som finns ovanför oss och så upp på ett berg. Och sen så väl där försökte jag filma. Men min telefon var stendöd. På grund av kylan. Och jag försökte få igång den flera gånger. Och jag har en avstånd mot min arm. Här i. Men det hjälpte ändå inte. Men det spelade ingen roll, för man såg ingenting uppe från berget, för det var för mycket, just för mycket snö. Så att det var en rolig löptur, fast jag insåg också att mitt knä är sämre än vad jag hela tiden tror. Jag blir hela tiden överbevisad, eller vad man nu ska säga. Knät visar hela tiden att det är inte riktigt så bra som jag vill att det ska vara. För att det kändes bara fel nu när jag sprang.
Det gick bra första halvan, och sen så när jag vände och sprang ner för berget kändes det också okej. Sen när det började plana ut, då kände jag hur allting bara låg fel i knät. Men jag sprang ändå hem. Så att jag tror att jag kanske måste ta och göra någonting åt det. Och det tråkiga är att då innebär det att måste jag först vänta någon månad på operation förmodligen. Ja, först måste jag få en undersökning. Sen måste jag vänta på att få en operation. Sen måste jag genomgå en operation. Och efter det är det 6 månaders rehab innan man är återställd. Och vi bokar en resa till Thailand typ nu. Sitter man och bokar den. Som vi ska ha på nästa jul. Och det kan vara bra att vara bra i knät tills dess. Så. Men det är inte jordens undergång. Så jag tänker inte hänga läpp för det. Utan jag tänker bara fortsätta framåt och köra på. Medan jag väntar på att få en bedömning om jag kan fortsätta att köra på med knät. Vänta om operation till hösten. Eller hur jag ska göra. Det enda jag är rädd för att förstöra någonting mer i knät om jag fortsätter att träna när det känns så här dåligt. Jag kan fortsätta köra så här hela sommaren även fast det inte är kul. Men jag kan göra det så länge jag vet att det inte skadar någonting annat eller förstör någonting annat i knät. Men för att få veta det så måste jag som sagt få en undersökning i Stockholm. Så jag ska ringa dem imorgon om det. Just nu sitter jag och pluggar. Jättekul. Men vet man vad man vill så är det bara att köra på även fast det inte är kul. Och jag tänkte sitta och försöka göra det i ungefär en halvtimme till innan jag redigerar bloggen och går och lägger mig. Det blev lite senare än vad jag hade hoppats på, men jag pratade telefon med massa personer om sånt som jag tycker är lite viktigt. Så att jag ville prioritera det och köra det. Men nu ska jag ta tag i det här pluggandet innan jag redigerar bloggen och går och lägger mig. Men det blir en ny vlogg imorgon. Vet inte riktigt vad jag ska hitta på än dock. Men det märker ni väl. Tills dess, ha det gött.